Okay, honey, dog and a comment. It's my student! Woo! Ja, jag har inte vloggat någonting nu i morse. För första gången så var det stressigt. Och jag har inte ätit något idag. Ja, det var ju mindre bra. Tänk om jag typ svimmar där. Ja. Jo, men jag har lockat mammas hår och så har jag lockat min farbrors frus hår. Min gudmors hår. De är från Åland så de bor hos oss. Nu kom igår. Jona kom också igår. Så ja, jag har lockat 3 pers hår idag. Men det gick bra. Klockan är 9:15. Studentceremonigrejen börjar klockan 11. Och jag ska vara där 10:30. Så vi kommer hinna skitbra i tid. Och this is my klänning. Och mina klackar. Och Jona har kostym. Yeah. Vi får se hur mycket vloggande det blir. Jag vet inte, kanske jag ska ge mamma kameran. Ja, inte mig. Ja, jag ger mamma kameran så får hon typ filma. Let's go, följ med på min studenta. Isabella Linnea Karlsson. Och någon som håller i blombuketten. Och så går vi rakt upp. Vi har tagit studenten. Vi har tagit studenten. Vi har tagit studenten. Oh my god, det blev mörkt. Hörni, se. Och så har vi betygen. Och blommor. Yes, Ellas outfit. Eller där. Så där då. Ron. Okej. Jag är i bilen med Jona. Vi har varit vid hjältegravarna. Laga varsin ros på en hjältegrav eller ja. Och nu så ska vi till skolan och ta bilder. Kompisfoton för man hann inte innan. Ja, innan vi får så. Alltså shit, jag tog av mössan nu. Alltså det har tagit så sjukt i huvudet att ha den på. Men ja. Men det är skitbra väder idag. Och det är jättevarmt. Ja, så det är så tur. Men innan vi får så tog vi också sån här gruppbild. Men pappa tänkte inte på att filma någonting. Utan han bara tog massa random bilder på den här kameran. Så här kommer det upp när en sån bild. Ja, så det var nice att vi har sån. Ja, sen när jag kommer tillbaka så kollar vi om jag har fått nästa penny. Ja. Rak. Kan ni sitta med i mössan? Okej, så där. Nu är jag hemma. Så här kommer man in då. Där är farsan. Ska se om man kommer in. Hallå? Hej! Så här kommer man in. Har vi det fina champagnebordet. Och här har vi alkoholfria. Yeah, så det här blev very nice. Sen går vi in. Okej, här har vi bordet. Vi har där kex, smörgåstårtor, chips. Och så här. Yeah. Dagen har knappt börjat och det ser redan ut så här. Shit, vad sjukt. Så vi har blommor och brev och presenter och mer blommor. Och se alla de här var som typ på dörren. När vi kom hit, så det var ganska sick. Och se vad fint nu, och vad fint det är där. Liksom här kommer vi till terrassen. Blommorna här. Och sen här. Med soffa. Här. Jona håller på att laga melon. Och sen där har vi soffgruppen.
Ja, just det, ser du. Vi har såna staket nu också. Very nice. Se körsbärsträdet. Hur fint som helst. Och äppelträden. Amazing! Oj! Ja, ja, första glaset. Okej, ska vi köra nu? Ja. Oj, det var mjuk. Hur stor bit vill du ha? Stor. Stor. Du får el. Det var jag. Vad är vitt? Jag har en sån här lite... Nu gifter du det! Oj, oj, oj. Slagen hjälte. Vet vad klockan är? 5:30. Nej, det var... Nu har vi här procentbordet. Alltså shit, vad mycket blommor. Så nice. Jag älskar blommor. Och så mycket presenter och grejer. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Min liten stod där. Okej, som vanligt. Världens stress. Jag har haft huvudvärk nästan exakt hela dagen. Nu när jag ska få, då blev det bra. Men jag har mått så illa och haft sån huvudvärk. Och det hade Jona också, så du sov en liten stund. Och sen bara mitt i alltså har tiden runnit iväg. Så alla som bara, ah nice, så kan man, nice förfest. Och håll på att dricka lite champagne lite nu som då hela tiden. Jag har inte ens druckit ett helt champagneglas. Japp, så alla andra kommer ju vara fulla och jag kommer dit, hej nykter. Ja, men nu så klockan 6:30, jag borde ha varit där. Men det blev lite delayed. Men nu skjutsar jag honom mig till strampen där vi ska äta studentmiddag. Och det var, alltså shit vad mycket människor ändå som kom till mig. Eller kom till oss. Alltså jag trodde inte alls att det skulle vara så många. Och ni såg mitt presentbord, alltså shit vad mycket rosor. Men jag gillar, I love flowers, så det är riktigt nice. Men ja, vi syns där. Nu är det lite så här att jag försöker dricka här nu. Medan vi kör så mycket jag kan. Nu ska vi försöka, eller jag och Jona far hem. Ja, men du ska ha fest till Jeppis. Yes, tackar! Okej, nu på strampen. Vi har skagen. Tar du Youtube? Va? Eller vill vadå? Oho! Vi får ta det här sen. Vilma, berätta vad ni har beställt. Eller köra på dig. Vi har beställt en sangria med vitt vin. Ja, ja. Det är mitt fotosystem. Sen en bueno. Ja. Hur många av dem är så bra? Mirja, smaka det bra. 2 och 3. Var det bra? 10 av 10. 10 av 10. Hur mycket poäng? 9 av 10. Det är bara testa. Alltså får du ta det lugnt? Det var en annan vatten. Oh my god, vad lätt.
på. Okej, nu har vi fått varmrätten här. Det är någon kyckling och någon sallad och någon sås. Vad tycker du? Ser det bra ut? Jo, jag är bara lite... Okej, nu har vi fått våra pavlovor. Yeah! Och här har vi min andra bueno. Pavlova! Filmar den? Ja. Hej! Jag vill säga... Vad vill du säga, Lydia? Jag vill säga att jag är superglad att vara här. Och nu tar Vilma en bild av oss, så le! Vilma, le! Jag ska ta bild på er. Ja, det där var med min kamera. Nu tillbaka till Isabel. Vi är jätteglada att vi är här. Jag är jätteglad att få skur på mig lärarna. Det är det bästa jag vet. Ella har ingen röst nu mer. Ska vi skåla? Alina, vad fick du? Jag fick en glutenfri och äggfri brownie med glass. Nice! Får väl stå i kö i typ 2 timmar. Oj. Va? Var? Du, vi kommer dit så jag måste vänta. 10, 8. Let's have fun. Vad var maten? Rate? 5 av 10. Nej, det var nog bra. Nej, 4 av 10, det var inte bra. Det var bra. Jag skulle inte beställa henne själv. Nej, inte heller. Jag typ åt bara lime och tomat och grädde. Det var det jag åt. Så jag åt typ ingenting. Oj, vitsi. Vi typ filmar en lame en timme. Ja. Okej, sådär. Nu är klockan 1:30. Och ja, jag är nu här. Jag har farit ut från baren. Och ja, mamma och pappa är på väg och ska hämta mig. Ja, så jag har sån huvudvärk idag. Så att nu... Så orkar jag inte längre. Så det var jättekonstigt för det var jättemycket folk överallt. Men på något vis så var det inte så jättebra feeling. Vad vitt är det? Ja, det är mamma. Okej, sådär, nu är jag hemma. Men nu så ska jag gå och sova. Jag är skittrött. Men det var riktigt kul ändå på baren att det var liksom en lärare med. Och det var ändå lite kul att vi hade liksom lärare som var, eller som drack då när vi var vid strampen. Så det var pretty funny. Men ja, nu är jag skit trött. Och det här lär nog hjälpa mot huvudvärken. Så nu ska jag liksom ta bort all smink och klänningen. Ja, jag har bikershorts under. Men ja, det blev inget filmat på baren. Jag hade liksom min telefon eller någonting. Ja, jag hade liksom alltid den där, ni vet, där var man lämnar in grejerna. Men ja, jag har ju inte öppnat någon present nu. Så jag ska göra det imorgon. Så ni kanske får hänga med på det. Så, good night. Här. Isala får vi. Den här. De där är ju jättefina. Ja, det är det. Nej, det var nästan. Så det här är första finska koden. Kvistar. Jo, det där var nästan. Där, ja. Oha. Vilken kommer att vara lek nu? IK. Nej, nej. Här där. Kort från famma och faffa. Är det här typ sallads? Mm. Med IK ingraverat. Så fick jag månevalet att dricka. Prosecco. Prosecco. Mm. Så det är en, vad heter det där? Heter det farak? Nej, det är den här. Karaff. Det är på riktigt exakt hur det är andra vägen. Karaff blir ju andra vägen farak. Mm. Och så var det 2 stycken skålar. Och allt är från Itala. Och här är ett ord. Och här har vi presentbordet. Nice. Och alla de här korten.